Hej, jag heter Jan Olofsson och nu ska ni få se på min fantastiska utställning My 60s. Skål, hej! Ja, de här killarna blev ju... Ja, de blev ju lite kända efter de åren som hände. Detta är 24 Chapel Street, Brian Epsteins hus. Och detta var ju när Beatles... När de lanserade deras Sgt. Pepper's album, och då var jag ju ditbjuden där. Men det var ju mycket tack vare att jag var lite vän med dem och kände Brian Epstein och sådant, som jag blev inbjuden till den festen. Han var så jättetrevlig, vet du. Och han stod där och här i min bok ser du ju bilder som jag tog på honom när han stryker sina egna skjortor. Det var då jag tog den här bilden som har blivit en klassiker för mig. Alltså. Och även för Johnny själv, han hade ju denna på vägen i Hendersonville. För jag lärde ju känna honom och sen träffa honom under mina musiker och också inom branschen. Så ville de ju släppa ut en authentic biography. Och då var det John Jr. Alltså, som sa: jag vill ha pappas favoritbild på omslaget, och det är min bild. Jag hade ju bra relation med EMI, skivbolaget, va? Och de visste ju att jag skrev lite och tog lite foto för skandinaviska ting och sådär. Så att de liksom ringde, och nu har vi en ny kille som kommer från Amerika som heter Little Stevie Wonder och sånt. Och detta är bak ingången till EMI på Manchester Square som bilden har tagit. Ja, Brian Jones, han var en underbar människa. Han skulle komma till mitt bröllop 1969. Men tyvärr blev det ju inte så, för att han var tillsammans med en tjej som jag introducerade honom till, som hette Anna Wallin. Hon var från Göteborg, tror jag. Och det var ju hon som fann honom i simbassängen när han dog. Detta var på Marquee Club, en av hans första gigs. Han var ju inte huvudattraktionen där, utan det var ju The Who. Utan Hendrix, han stod ju lägst på listan där, vet du, vad det gäller attraktionerna, va? Och jag kommer ihåg när jag på Speakeasy en kväll, då spelade Hendrix där nere, och då satt jag ju tillsammans med Eric Clapton och Paul McCartney var där nere och sånt, vet du. Och bara lyssnade på Hendrix, de var ju fascinerade av hans gitarrspelande, vet du. Det var helt fantastiskt. Jag har haft mitt galleri här då i 13 och ett halvt år nu. Och kom i kontakt med Jan Olofsson då, Rockola som han kallas, runt 2007 någonstans var det. Han bodde hos Beatles i Hamburg. Han hängde med Johnny Cash. Han har skakat hand med Frank Sinatra. Han har varit ute och shoppat med Sammy Davis Jr. Vilken livshistoria han har. Paul McCartney och Mick Jagger går till samma loppis och kör på samma kavaj. Randy, om du tittar på mina bilder på Mick Jagger, jag tror inte jag har någon här nu. Va? Men det är samma kavaj de har på sig. Alltså det är inte samma kavaj, men det är samma typ. Va?